Silverholt. Ahmed spelar den rakt till Samuel Namani. Nu kan Samuel Namani hitta på någonting för AFC Eskilstuna och 1-0 för hemmalaget i den 15 minuten efter att Amar Ahmed slarvat. Fjärde målet för säsongen för Samuel Namani efter att nyligen inbytte. På planen i knappt 5 minuter Amar Ahmed när han spelar den bollen helt galet för Namani som tar sig in i straffområdet, utmanar mot Måns Berg och trycker in 1-0. Förbi. Ja, Namani då kan göra sitt tredje mål för säsongen. Han gjorde mål i den femte omgången och här sätter han dit den fram till 1-0 för AFC. Tredje målet för säsongen är ett faktum. Och AFC tar ledningen på hemmaplan. Han är AFCs store målgörare. 12 mål i Superettan 2018, 7 mål i Allsvenskan 2019. Han lurar Mattias Karlsson åt helt fel håll. Den krossen ska vi se om han löper till. Kan han sätta den inne på ett direkt in i mitten. Det kan han. Namani kommer störtande och Namani gör mål. Ja, det där är inget dåligt anfall från ett lag som har problem med anfallsspelet bland annat. AFC kvitterar. Ja, det är William Löfven som jag tycker har varit pigg i matchinledningen. En bra kort på luten, bra löpning in. Tyvärr tycker jag att målvaktsspelet här finns mer att önska. Jag ser att Kajfas är på väg ut. Han vill gå på den men halka som det ser ut i första läget. Vi ser bollen ut här. Bra löpning, väl tajmad in bakom ryggen. Jag skulle tro att han var lite för tidigare på väg ut. Halkar i första steget vilket gör att Namani är faktiskt först på den bollen. Hörnan från löper. Den kommer här. Boxas undan av Andersson, men på returen så sitter 1-0 för AFC. Så med Namani. Han gjorde 2 mål på försäsongen. Och nu har han slått till igen. Gör sitt första den här säsongen i Superettan. Och visst är det påpassligt när han petar in Andersson. Fortfarande 0-0. Det innebär ju då att om det skulle stå sig där att AFC Eskilstuna är uppe på samma poäng som Malmö just nu. Kommer långboll fram som dimper ner där och vad händer? Vad håller de på med syrianska? Och Namani kan rulla in 1-0, 2-0 i tom kasse. Men så där får det ju inte gå till i syrianska försvaret. Och Samuel Namani. Ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga, men Ashkai driver bollen framåt just som vi passerar mittmärket av andra halvlek. Kosica för hemmalaget till Namani. 1-0 AFC. Kosica försöker ta in till Namani. Ja, den är faktiskt i mål. Nicken från Namani. Första riktiga avslutet för.
Långboll dränkt där för Namani och Jarl. Jarl gör det där bra. Namani till Kamara. Lushako, Felix Michel till Jarl. Och Namani trycker in kvitteringen 1-1. Ja, vilken sprakande inledning på den andra halvleken. Saletros för volleyskott. Och så tappar han till Nalic. Det var smart av Nalic. 2-1 läge. Pass in mot Löper. Willem Löper, men den touchen var inget bra. Han kommer helt ur läge. Här är Nalicen med inspel. Och det är mål! Namani reducerar. Kommer Löper. Tar sig runt Rogic. Gör det bra. Raskaj sätter fart nu. Raskaj letar efter Kamara. Han väljer att spela bollen till Adi Nalic. Nalic tar sig ner och skickar in bollen. Ja, det är bra! Det är mål! Det är Namani som nickar in den bollen till 1-1 i den 78:e minuten. Namani spelar Michel. Här är Raskaj. Jan med fina ytor nu. Jarl med inspel och här är 2-0. Samuel Namani har öppet mål. Till Felix Michel. Ja, titta. AFC går fram här och det är Felix Michel och Samuel Namani. Namani i mål! Det är 1-0 för AFC Eskilstuna. Och det är inte alls oförtjänt. AFC har varit laget som tryckt på i hela den här halvveken. Men de chockar hemma publiken. IFK Norrköping är chockade. Och AFC Eskilstuna stormar fram i Svenska Cupens gruppspel. Felix Michel var det som drev. Raskaj, här uppstår det lite intressanta ytor. Gustav Jarl, högerspringaren här. Jarl vänder upp, hur långt kan han komma? Jarl ska gå på avslut rent av, han väljer att passa. Namani skjuter ledningsmålet till AFC Eskilstuna. Ja, han visade att han var en vass målskytt förra säsongen och nu visar han att han kan vara där redan på försäsongen. Fint förarbete också från Gustav Jarl som ju spelar till höger på AFC Eskilstunas mittfält. Situationen igen, Gustav Jarl som sagt släpper bollen i rätt ögonblick. Namani med skottet. Sakovic är väl på den där bollen men inte tillräckligt mycket för att han skulle. Bollen in från Alexander Michel. Och där stöds och skickas vidare via BP-spelare. Odzic. Och så Kamara, utmanaren. Han spelas ner till och bakåt här, ja. Och Namani skjuter i mål! Det kvitterat! Samuel Namani, vem annars? Med sina 12 mål från Superettan gör han AFCs Eskilstunas första mål i kvalkampen här. Det är 1-1 i 60-50 minuten. Och det sägs att han ska bytas ut. Det var tur att inte bytet kom innan här. Ja, för det är ett tålmodigt anfall här från AFC. Man hittar bra passningar in i straffområdet. Och det där är snabb vändning. Pekar direkt på bollen också när Mani tar bollen. Thank you.
Siskaritze, Georgien. Jättefint, fin crossboll man levererar. Gott om orangea spelare i straffområdet, bland annat Onamani som ju nickade in målet senast. Och där har vi honom igen som målgörare på huvudet. Miljevic nickar sönda med den främre Toré med skottet sen. Påtäckande spelare, ny boll ut på Miljevic. Bra mottagning och här sitter 1-0-målet. Samuel Namani, målskytt. Skada. Wellison. Ja, får in den bollen och undan av Jonathan Asulaj där. Norrby försvaret, skottet i mål! I den tredje minuten så tar AFC Eskilstuna ledningen och vilket mål sen så tidigt i matchen. Är ett underbart skott som tar AFC till ledningen redan i den tredje minuten. Och ja, så här såg det ut på volley som Samuel Namani trycker in bollen. Han felträff och då kommer jätteläget. Namani kanske ska få bollen. Här är Namani och här är 2-0! Han är tvåmålsskytt. 22-åringen redan alltså med två mål i den här matchen. Och det är Raskaj som är osjälvisk och sätter in bollen i precis rätt läge efter rejält Norrbyslarv. Titta här när Asulaj får en dålig träff och Raskaj som sätter in bollen i precis rätt läge. Och sen Namani då förbi Mergin. Osman Kamara med det där dribblingsförsöket. Michel. Akpoveta som agerade passningsmottagare. Ska det komma ett skottläge här? Ja, det gör så i mål! AFC Eskilstuna drygt en minut spelat när ledningsmålet kommer genom.